Kom igen nu Sara, nu kör vi! Kom igen nu Sara! Du stämde slag. Variera. Variera, Sara. Inte variera. Upp med händerna. Kom igen. Bra. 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 Du jobbar. Bestäm! Kom igen, Sara. Släpp jobben. Upp med händerna. Kom igen, Sara. Vad sa vi? Vad sa vi? Stäng av den där, jobba enkla tekniken nu. Kom igen, sista du gör. Kom igen, stå där.
Kom igen, så. Bra kör, Sara! Andas, andas fortfarande! Vi har en vinnare! Röd ringarna! Thank you.